eftermiddag. God eftermiddag. Välkommen till en vlogg. Ja. Det var 2 veckor sedan. Ja, det var det. Det kom inga direkta frågor förra veckan. Och vi hade inte så mycket att säga. Nej, precis. Men, nu är vi här. Nu är vi här och nu har ni ju lämnat in den här första rapporten. Japp. Den kommer väl ta lite tid för oss att läsa. Grejen är ju som det. Ni vet hur det är att gå första året här. Det är första grundläggande programmeringskursen. Vi kommer ha ganska mycket att göra den här i och med att det är examinationsvecka. Så vi kan vara lite svåra att få tag i. Och vi kommer nog inte hinna gå igenom rapporterna den kommande veckan, utan det kanske dröjer en vecka innan vi kommer med feedback. Vi har snabbskummat igenom dem nu och hittat vilka konfverktyg som ni är intresserade av. För att vi har skapat grupper och ni ska ha fått ett mail med detta. Så ni är 3 eller 4 grupper. Vi kommer ha, vi kan komma till lite senare, men ni kommer ha möten i den här kursen varje vecka. När vi träffar antingen hela gruppen eller en representant från gruppen. Och vi kommer ha sagt upp lite regler. Det här ska ni ha kanske tittat på i gruppen och det här ska ni rapportera tillbaka till oss. Det är väl egentligen både för att pusha er och för att vi håller lite kontakten och ser hur det ligger till, om det är problem eller liksom sådana. Det var en saker av de grejerna som vi fick från förra året, att de gärna hade haft lite närmare eller tajtare kontakt. Ja, och det vi hade ju möten då, så det uppskattades, vet jag. Men, men vi hade inte styrt upp så mycket exakt vad som skulle pratas på varje. Nej, precis. Vi ska försöka ha lite mer struktur på det i år. Och vi har ändrat en del i projektet som nu är uppe. Vi har ändrat en hel del. Men vi tror att det kommer bli väldigt bra det här. Ja, det får vi väl se utfallet sen då. Men ja, det känns som en bättre uppgift egentligen för den här kursen. Yep. Mer fokus på vad vi faktiskt ska, vad kursen handlar om. Alltså configuration management. Och vi kan väl gå igenom den lite snabbt här. Det där är den praktiska uppgiften. Precis, det är ju uppdelat lite olika. Vi kommer ju ha en muntlig examination också i slutet på kursen. Men som då rör teorin precis. Mer. Och så vi delar upp det så. Ja. Och här har vi ett företag, Acme Corporation. Vi försöker alltid hitta på något lite fiktigt företag för att försöka få någon koppling till någon form av verklighet. Ja. Och de har funnits ett tag. De har en sajt, alltså sin hemsida egentligen, där all information om företaget finns. Och efter några månader sedan så lanserade de lite nya produkter och har fått väldigt mycket mer trafik till sin sajt, och den klarar inte riktigt av det helt enkelt. Det är deras huvuddilemma, kan man väl säga. Idag så kör de på en väldigt vanlig plattform som heter WordPress. För att bygga upp sina sidor egentligen och information kring företaget. Och ni har säkert stött på WordPress innan. Det tror jag. Om inte jag tyckte att jag var inne på WordPress, de sa att 30% av världens hemsidor kör på. Ja, så det jag så. Vet inte om det stämmer, men det stod det på deras hemsida i alla fall. Nej, men vi har väl har vi inte använt det i någon projektuppgift tidigare? Jo, det har vi ju. I 031 satte de upp en WordPress lite snabbt och enkelt. Men i alla fall, det är ett problem de har. Att det här körs egentligen nu då på en singelinstans, alltså en maskin kör hela den här sajten. Och de kan inte på något vettigt sätt skala den här just nu. Så att de behöver hjälp med att kanske splitta upp den så att de kan börja skala där de har problem då med att förmodligen webbservern då inte kan leverera tillräckligt mycket request. Och sen har de ett annat problem, och det är att den som har satt upp den här miljön jobbar inte kvar, och de hade för några år sedan en krasch och insåg när de var tvungna att sätta upp det här manuellt att det tog tid, de hade lång nedtid och behöver då också introducera någon form av configuration management system som kan hålla det här uppdaterat, och vid någon eventuell krasch så ska det gå fort att komma tillbaka egentligen. Det är de huvuddelarna som ni ska lösa då i er grupp. Så den första delen handlar ju om att egentligen förstå lite hur WordPress är uppbyggt. Vilka komponenter det består av.
Jag har en liten bild här ritad. Men man kan ju dela upp det på lite olika sätt säkert. Så det är egentligen den första delen, att försöka förstå hur WordPress funkar och hur ni kan splitta upp det här för att uppnå det som företaget är ute efter. Den andra delen handlar ju om att bygga upp den här infrastrukturen med hjälp av Configuration Management. Och hur man hanterar olika delar av det här systemet med DNS-backup och proxies och så vidare. För ni ska ju introducera någon form av lastbalanserare här i tanken. Sen har vi väl tänkt i den här uppgiften, om vi kanske inte som krav kanske från företaget, men att vi kör mer på virtuella instanser från olika komponenter än att försöka sätta upp någon dockermiljö eller containermiljö. Och det är nog mest för att det blir, när man jobbar med configuration management-verktyg, så blir det så tydligt när man istället för att modellera upp dockerfiler som ska vara de olika instanserna, så har man faktiskt riktiga virtuella server. Och det är så företaget vill ha det. Så vill företaget ha det, precis. Och när man har fått den delen att snurra, så har vi ju övervakningen som också är en del av den här kursen. Där ni ska på något sätt få in att övervaka de olika delarna. Vi kommer inte kräva att ni ska göra precis allt, för det kan ta väldigt mycket. Utan vi har valt några punkter som kan vara intressant som en första del att övervaka. Och sedan så har vi ju examinationen då, hur den kommer gå till. Eller hur vi examinerar egentligen den här praktiska uppgiften. Och i och med att ni jobbar i grupp i det här, så vill vi ha dels en gemensam grupprapport så att säga, där man beskriver och beskriver hur man har gjort olika val. Vi kommer ju som sagt ha kontinuerlig kontakt, så vi kommer väl ganska nära förhoppningsvis in i projekten så, men man vill ändå liksom göra någon gemensam rapportering kring det, och det är väl lite punkter där. Sen ska man också under tiden hela projektet, så ska ni föra en individuell dagbok. Jätteviktigt, och inte, det brukar vara rätt vanligt märker man, man genomskådar det ganska fort, att vissa struntar i det och gör det sista dagen och försöker höfta lite. Men det där är jätteviktigt, att man skriver upp allt man gjort. Det blir ju lite för oss att bedöma hur gruppen fungerar och vem som gör vad. Och lite den såna. Är ju för er, alltså den ska du inte dela inom gruppen. Nej, precis, utan den kommer ni skicka individuellt till oss. Tillsammans med en reflektion kring de olika delarna. Det här kommer ju slås samman med en muntlig examination på teorin. Yes. Och vi har en betygsskala som vi ska försöka sätta här. ATF. Som är ATF. Ja. Och där kommer vi sätta, nu har vi nog inte några sådana, nej, det ska vi såklart skriva ut också lite vad vi tycker krävs för ett A och för ett C och för ett B och så vidare. Men det kommer. Något annat där? Nej, det är väl egentligen möte. Om vi egentligen, var börjar vi? Det precis, är det. Alltså ni har ju... En sak jag tänkte, alltså när vi diskuterar den så här, så jag kan tänka mig att den där blir lite förskräckta. Aha. Det känns väldigt stort. Så. Nu är det ju ett grupparbete, så ni är flera. Yep. Det gäller att utnyttja det på något bra sätt. Och helt enkelt strukturera upp tiden, planera, inte liksom slacka efter. Nej, i projektet. Precis. Det är oftast det problemet vi ser, att det blir inte så mycket gjort första veckorna och sen hinner man liksom aldrig ikapp. Nu kommer vi dra igång på alltså verkligen 100% och köra hårt, och det tycker jag att vi ska göra. Därför kommer vi ha mötena lite tajtare i början nu för att se att ni verkligen kommer igång och börjar jobba med den uppgiften. Men om vi börjar med första mötet, det är ju det som är aktuellt. Så... Precis. Ni ser att vi har skrivit lite på de första två där. Yep. Sen så kommer vi nog ta det efterhand på möte två och så diskuterar vi vad vi kommer fram i möte tre. Och vi har ju två pass i veckan bokade på tisdag och torsdag oftast. Mm. Och de är bara 45 minuter. Och vi tänker väl oss att det här mötet sker då kanske på torsdagen i veckan. Där vi kanske går igenom de här punkterna. Och en kvart, mycket mer, så kvart 20 minuter och sånt där. Och gå igenom det. Men vi har ju då den passet som var på tisdagen.
där kanske man mer kan ha som handledning och ni behöver hjälp med någonting och sådär. Och redan nu på tisdag så har vi ju ett sånt pass. Och då tyckte jag att, då träffas någon representant, det står i mejlet som ni har fått med gruppindelningen. Mm. Men att vi träffas er och bara ser att ni har fått kontakt med alla gruppmedlemmar. Mm. Att ni har börjat planera projektet lite, läst igenom uppgiften, om ni har några frågor. Mm. Och sen på torsdagen så kör vi någon liknande, fast då pratar vi verkligen om den här delen av projektet. Så då ska ni ha gjort det till det mötet. Precis, och då, då gäller det ju att liksom sätta grunden. Hur ska vi bedriva det här projektet? Ja. Vilka verktyg ska vi använda? Hur ska vi jobba med Git? Kommer vi väl, ja, med GitHub såklart. Hur gör vi med check, eller med när vi pushar och inte får merge-konflikter och hej och sådana saker. Mm. Så man sätter grunden där är ju viktigt. Och då har man ju kommit igång. Ja. Och sen tar vi det vidare. Vi ska diskutera inför, hur ska vi sätta upp det här? Vad behöver vi för servrar? Mm. Vilka versioner på dem? Hej och hå. Ja, precis. Tar vi med. Och det är till och med spesat så i uppgiften att ni ska köra på till och med en liten äldre version. Mm. För att ni sen ska kunna visa att det går. Alltså hur går det att uppgradera och så vidare. Ja, precis. Det står, jag har skrivit, eller vi har skrivit dit versioner. Så ni ser att det är en Ubuntu 16.04 till exempel. Det är ju inte den senaste. Nej. Utan där kommer man ju i ett sen. Kommer ni ju få uppgiften att den ska uppdateras till 18.04. Ja. Och se hur det påverkar miljön och så vidare. Ni har redan fått repon. Ja, det ska vara indelat i grupper. Mm. Så ni är ett team varje som har ett gemensamt repo där. Yep. Där finns ju, det kan ju vara tips. GitHub har ju projektplaneringsverktyg med sådana. Det kanske är smidigt att använda. Mm. Då får ju vi också en inblick i det ganska. Och de är ju privata så det syns ju inte ut. Nej, det är ju ni i gruppen. Vi kan inte se varandras eller mellan grupperna. Nej, det är väl det. Men som sagt, det är säkert frågor kring det här. Men försök samla på er dem och ta dem på tisdagen då. Precis. Sen har vi bokat in en gästföreläsare till den 17 oktober. Du ska finnas i schemat, hoppas jag. Där har vi den, ja. Den ser ju vi som en obligatorisk. Den är jätteviktigt att ni är med på. När vi tar hit gästföreläsare så är det ju viktigt att man är närvarande där. Och gärna aktiv och ställa lite frågor, passa på. Ja. Nu har vi ju inte så många på campus här, men bor ni i närheten får ni gärna komma hit till en sån här grej. Det är extra kul, tror jag. Mm. För Niklas som kommer från Meridium och ska prata om server configuration and administration using EpiServer in Azure. Ni kanske inte har jobbat jättemycket med Azure tidigare, men då får ni kanske en inblick där hur det ser ut och fungerar. Och EpiServer är väl samma sak, kanske ni inte heller kommit i kontakt med tidigare. Men jag tror att det blir väldigt intressant föreläsning. Vi har även bjudit in andra studentgrupper också som kommer sitta med på det här. Men den här är ju till för bland annat den här kursen då, den här gästföreläsningen. Mm. Det kommer, vi ska ha möte med en gammal kollega som jobbar på ett lokalt företag också som heter CLX på måndag. Så att han kommer också hit och gästföreläser. Exakt om vad det har vi inte bestämt, men han jobbar med alla de här punkterna vi pratar om i kursen egentligen. Mm. Så att någonting intressant hittar vi där. Ja. Ni får som sagt vara inom gruppen, välja själv vilket configuration management-verktyg ni väljer. De flesta vi kunde se var ju inne på Ansible. Mm, jag tror att det var nästan 98% kändes det precis. Som. Men ni väljer själva inom gruppen. Och det här med att ta kontakt då, det kan ju vara att man inte känner, alltså ni har ju Slack-kanalen, skrika ut och få kontakt precis. På det viset. Ni har ju bara för- och efternamn där, men kanske heter något annat i Slack. Så att man fråga i kanalen bara, hej, jag får inte hitta inte det här namnet, så får ni kontakt med henne helt enkelt. Ja. Nej, så det är väl det fram till, vi har väl föreläsning nästa vecka då, på onsdagen, där vi går vidare. Yes, och sen får vi se om vi hinner med en vlogg nästa vecka. Jag vet att på torsdag fredag så har vi examinationer från 8-5 ungefär. Jo, vi är ganska fullbokade där. Och det är lite så hela veckan. Vi kan vara lite svåra att svara på stött om det är någonting. Utan det är nog den schemalagda tiden där. Ja, men vi har ju ändå inbokade två pass där vi pratar med varandra. Precis. Ta det då, de grejerna som dyker upp. Ja, annars får vi väl bara önska trevlig helg. Ja, precis. Hej. Hej.